What started in America last year has now spread to every part of the world. We're down 9% today. The ZETRA DAX over in Frankfurt is down by 9%. The Paris market down by 9%. Austria, which was briefly suspended earlier on in the day, is down by nearly 11%. Det är dags att vi tar in en nationalekonom som kan den finansiella marknaden i EU-parlamentet. Rösta på grön ekonomi. Vi arbetar för att skapa ett verkligt värde istället för fler bubblor.